allihopa och välkomna tillbaka till Funktionsvaras YouTube-kanal. Jag heter Sofia och här på YouTube-kanalen som flera av er känner till så berättar jag mina NPF-diagnoser. Men idag tänker jag faktiskt ge en liten tillbakablick till min uppväxt i det här reportaget och just styrka det, hur viktigt det är att bli bekräftad för sina diagnoser redan i tidig ålder. Och för att börja från tidig ålder, när jag var liten, så måste jag börja med min dialekt. Som flera av er säkert har hört så är jag inte från början från Skåne, utan jag är född i en förort till Stockholm. Det är därför jag har lite rolig dialekt, för det är lite blandning mellan skånskan och Stockholmsdialekten. Och åker man upp och träffar släktingar i Stockholm så brukar de alltid säga: "Gud vad du pratar skånska, man hör att du har bott i Skåne länge." Och kommer man ner hit till Skåne så säger de: "Gud, du är inte härifrån va? Du pratar som stockholmska." Och egentligen borde jag väl ha mer skånska i min dialekt tycker jag. För jag har bott här ända sedan jag var, från jag var 6 år upp till nu. Och nu är jag ju 26, så det är större delen av mitt liv. Men det kanske beror på också att jag har varit så nära mina föräldrar. Att jag har härmat deras dialekt under uppväxten. För de pratar fortfarande ganska mycket stockholmska, även om de också börjar få lite skånska. Men det är just dem jag tänkte hylla lite grann i den här YouTube-avsnittet, mina föräldrar. För redan sedan jag var liten, jag fick ju mina diagnoser ganska tidigt. Min första diagnos, Aspergers syndrom, fick jag när jag var 8-9 år. Vilket är ganska tidigt. Många får mycket senare. Och speciellt eftersom jag är tjej också, är det många tjejer som upptäcks senare. Så jag har ju haft turen och haft mina diagnoser länge. Men jag vet om att det är många föräldrar som vill skydda sina barn som har fått någon form av diagnos eller handikapp och inte prata om det så mycket. Ja, men det pratas så mycket om redan i skolan eller på habiliteringen. Att hemma ska man få vara sig själv och man ska inte prata så mycket om diagnoserna. Men där vill jag slå ett litet slag för motsatsen. För jag tycker verkligen det är viktigt det här att våga öppna upp och prata om sina diagnoser och svårigheter. Och att man som förälder verkligen gör det. För mina föräldrar, de är lite mer, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men verkligen lite mer fria föräldrar. Deras ungdom, de gillade att vara fria ute och semestra. Så visste de aldrig riktigt var i Sverige de skulle hamna eller om de var utomlands. Som tog dagen som den kom. Men sen när de fick reda på att deras dotter hade autism så var det en jättechock. Och de fick ändra om hela sin livsstil. Eftersom personer med autism då som jag själv trivs bäst med rutiner. Och det fick de lära sig av habiliteringen. Så det var en stor omställning för dem att anpassa sig. Plus chocken att när min mamma och min pappa var liten så sa man att autism var det svåraste handikappet. Den svåraste formen av intellektuell funktionsnedsättning. För då visste man inte om så mycket om det här med högfungerande autism som jag är. Så mina föräldrar fick verkligen en chock när de fick höra Asperger. Ja, men vad är det? Det är en form av autism. Och där tycker jag också att det är så fantastiskt att de har kunnat bemöta mig så bra och sig själv så bra i det där. Fast det måste vara svårt för dem att få ett barn med diagnos som de verkligen lyfter där. Och redan sedan tidig ålder, det som har gjort liksom att jag mått så pass bra genom mina tidiga år, det är att jag har haft så nära kontakt med mina föräldrar. Och det är det som gör också idag, som ni ser. Hur sitter jag med Krambjörnarna, en av mina favoritprogram när jag var liten. Jag tittade på, som jag alltid såg med min mamma, särskilt när jag var risig, så satt vi uppe på nätterna och tittade på Krambjörnarna. Samma sak om och om igen. Vilket också är ett typiskt autistiskt drag att vilja se samma film om och om igen. Jag kan än idag visa repliker utan till, fast det var länge sedan jag såg det. Och nog se om de där gamla älsklingsfilmerna igen. Men just det att de har varit så förstående i mig och bemött mig med sån kärlek och värme. Och redan sedan tidig ålder har jag haft som förebild mina föräldrar. För jag har tänkt, kan jag bli så kärleksfull som min mamma och pappa, då har jag lyckats i livet. För de har lärt mig redan sedan tidig ålder här att man ska visa respekt för andra. Och att allas lika värden, varken säger man är fattig eller rik eller var man kommer ifrån eller om man har någon handikapp eller vem man än är, så är man lika mycket värd som människa. Och att allt runt omkring inte spelar någon roll, utan det viktigaste är att man är sig själv helt enkelt. Och det har de lärt mig att acceptera. Och de har lärt mig att förstå just det som jag sa. Värdet i att alla är lika mycket värda.
Och att små saker i vardagen också är riktigt värdefulla. Min pappa, det är han som framförallt har gjort att jag har varit så inne nu och filma och fotografera och sådär. Håller på när han var yngre mycket med fotografier och jag fick följa med honom till mörkerum när han framkallade bilder. Och han har alltid liksom blivit lite berörd konstmässigt av det. Det enkla i livet, det vardagliga, folk som blir fotograferade som arbetar eller som sliter för sitt levebröd där. Vardagliga som många inte tänker på. Det har fått mig lite grann att se saker med andra ögon också det här via min YouTube-kanal och lite grann. Fånga vardagen som är funktionsvara. Som det här som egentligen är så vardagligt som många glömmer bort eftersom alla har så olika vardag. Men det jag vill komma till är just det här i det här avsnittet är vikten av att våga prata om sina funktionshinder och våga öppna upp om att man har det och pratar vid matsalsbordet eller när man sitter hemma och äter eller i andra sammanhang. När man ser på tv, ja men inte den där personen med autism bra lik dig eller. Och just öppna upp ett naturligt samtal om det. För det har ju lett till att eftersom mina föräldrar gjorde det så naturligt. Att jag vågar sitta här idag och så öppet prata om mina diagnoser. Jag blir nästan chockad för jag har mött ganska många som inte vill prata om sina diagnoser. Nästan skäms lite för det. Och för mig är det så naturligt. Det är en sån naturlig del av mig själv. För det har jag fått lära mig sedan jag var liten. Så jag tror inte man ska vara rädd att ta upp såna här saker. Även om det kan vara svåra saker med en diagnos. Men när man tar upp dem så kan man också hitta lösningarna tillsammans. Och lösa konflikter i familjen om man som person förstår att jag menar att jag tänker annorlunda och fungerar annorlunda. Det är inte att det är fel på mig, men jag måste också möta halvvägs med mina familjemedlemmar som kanske inte lever med någon form av funktionsvariation. Så det är ju verkligen det här att ge och ta en familjerelation. Men jag tycker verkligen, som jag har nämnt flera gånger nu, att mina föräldrar är riktiga hjältar. Och jag ser fortfarande, fast jag är vuxen, upp till dem och önskar att en dag, hur vill jag bli som dem? Även fast jag börjar allt morgon inse att det är omöjligt. För att ens föräldrar är något som man verkligen älskar. I alla fall jag, och verkligen ser upp till. Och jag kommer aldrig kunna bli som dem. Men det är ju också det fantastiska att jag är en egen individ. Men jag vill verkligen i så mesta mån som möjligt sprida vidare deras kärlek. Om jag någon gång själv får barn eller träffar andra människor. Den här värmen och respekt. Den för varandra som man har lärt mig att man ska visa. Och tack vare mina föräldrar. Tack vare min fantastiska uppväxt. Så vågar jag faktiskt sitta här idag och säga. Sofia, du är en fantastisk människa. Jag blir nästan lite generad att säga det. Men att våga liksom verkligen älska sig själv. Därför vill jag säga, om du tittar nu, för en av mina största fans som alltid kommenterar mina videos, vilket värmer mig, är min mamma och min pappa. Tack så jättemycket för allt ni gjort för mig genom åren. Jag förstår att det inte alltid kan ha varit lätt att ha en dotter som mig och som lever med olika funktionsvariationer. Och jag förstår verkligen hur mycket er vardag ni har fått offra och mycket er liv ni har fått ändra om på grund av mig. Men jag vill bara säga att jag är oerhört tacksam och har haft det som förälder. Och för att avsluta den här videon lite med tack till mina föräldrar och lite med tanken till er som tittar också. Vikten av att respektera sitt barn och hitta glädjen i de här vardagsstunderna, så tänkte jag visa nu en liten kortfilm med hyllning framförallt till mina föräldrar och till alla andra föräldrar där ute som kämpar för sina barn. Ta hand om er nu, så syns vi i nästa YouTube-video. Nu rullar tackfilmen. Thank you.
kärlekens skull.